Yo, what's up? Guess who's making a video in glasses in a hat? That's me. För er som läser min blogg så har jag som sagt ögoninfektion. Yay! Jag fick det för några dagar sedan, vaknade upp och gick till jobbet som vanligt, tryckte i mina linser, kom till jobbet, kände att det började skava. Tänkte, ah fuck it. Alltså det reflekteras i glasögonen, hur störande är inte det här? Och det går inte att göra annars för jag måste ha lampan. Måste ha skärmväggen här. Okej, försök att inte tänka på det lika mycket som jag gör, men jag stör mig på det alla grande. I alla fall, jag vaknade dagen efter och kunde inte öppna ögat för det var så pass fullt. Det såg ut som att någon tagit en hammare och bashed it right in my left eye. Jag blev typ rädd av mig själv. Nu är det lite bättre, men jag vill inte ha linser på mig för att jag tror att det kommer bara bli värre då. Så that's why I'm rocking the glasses. Idag så ska jag göra en ny what's in my bag video. Det är samma väska som jag använde i min förra What's in my bag video. Väskan har jag köpt för 20 spänn på en second hand butik. Och det är så jävla värt, för jag älskar den här väskan. Den är perfekt storlek, den har en axelband och den är äkta läder. Så att den kommer aldrig dö i princip om jag tar hand om den. I love this bag! Guess what I'm drinking today? Det här är det absolut godaste som finns att dricka. Gissa, jag ska ge 3 sekunder att gissa. Folk kommer gissa Snapple, energidryck och cola. Alla tre är i och för sig 3 saker som jag älskar att dricka. Om jag skulle säga min favoritdryck så skulle det nog vara energidryck. Sen det jag dricker nu. Och alkohol. I'm not drinking alcohol. No. Snapple, cola kommer före Snapple. However, this is not a drinking video. Nu har ni gissat klart. Oh boy! Med isbitar i. Och alla ni som tänker, äsch, äcklig det! Har ni provat? No you haven't! Mina syster tycker att jag är skitäcklig som dricker och boy med isbitar i. I better check my text. I alla fall, och boy med isbitar i. Det är det godaste som finns. Idag fick jag också ett paket. Jag känner att jag kommer sidetracka the fuck out of this video. Jag kommer bara prata om andra saker än vad det är. I alla fall, det är ett paket från Ellos. Det är inte något jag beställt. För jag beställde ett paket från Ellos. Jag beställde ett sängkläder, ni vet, sängkläder. Örngott heter det, som att kuddarna, påslakan heter det, täcker. Jag beställde ett påslakan, ett så jättefint sätt. Jag bara, åh, det ska jag ha till min säng. Fick jag paketet och så följde jag inte med örngott. Poäng till mig för att jag kollade, så fick jag göra en ny beställning. Med örngotten. Och då fick man en så här lapp. Beställ nu så får du ett gratis knivsätt och skärbrädor. Jag behöver inte ens skärbrädor och knivsätt. Men tror ni inte att jag beställer det ändå? För att man får gratis saker. Alltså jag säger, älskar att få gratis saker. Så jag bara, oh det ska jag ha, knivsätt, ja tack. Sen var jag astaggad på knivarna. Så får jag hem paketet. Och så är inte ens knivarna med. Bara skärbrädorna. Vem tycker det är kul med skärbrädor? Jag skär typ på diskbänken och bordet. Whoops. Hope my mama doesn't watch this. Nej, men jag gör typ det. Så de mejlade dem helt ärligt och bara, hallå, jag fick inga knivar. Så nu har de skickat ett nytt paket med knivar. Och jag äger sjukt mycket knivar. Så jag behöver inte knivar egentligen, men I wanted these ones because om de ser att de ska ge mig gratis knivar och så ger de inte gratis knivar, då blir jag bara sur. Och look at this. Kolla! Blå. I don't like this one because it's pink. Men, alltså seriöst. I will check my text. Tune. Orange. Och grön. How amazing is this? Förstår ni roligt? Nu ska jag köra en liten bit gul. Oh my god. Det smäller, alltså, vet du vad det luktar? Ättika. Okej, okay. Oj. Whoops. Måste diska dem innan jag använder dem. Fick också mina nya skor idag, i rätt storlek. Shabadabam! I love these shoes, they're so freaking amazing. Jag var tvungen att beställa dem i 38. De är fortfarande inte så här perfect fit tycker jag. Jag tycker typ ena skon är lite stor och den andra är lite perfekt. Nej men ena sitter bra så jag ska köpa en halv sula till ena skon. Det är förmodligen mina fötter som inte är exakt samma storlek.
Så vill ni köpa de här av mig, jag har som sagt lagt ut ett par 37er på Tradera. Så är ni intresserade av ett par såna här 37, så kolla in på min blogg. Där hittar ni länken till auktionen. Okej, okay, side chat enough. Let's get into the video. What's in my lala bag? Här längst bak har jag aldrig någonting. Never ever. Ever. Det är om jag behöver någonting. Jag brukar lägga papper där om jag skulle behöva komma ihåg något visst papper eller någonting. Men annars har jag aldrig någonting där. För jag tycker bara att det är ett ovärt fack. Väskan är uppdelad så här. Ett fack där, med ett litet fack här inne. Ett fack där. Ett fack där. Jag tycker det är lite mycket fack, det är lite onödigt, men whatever. Och sen ett dragkedsfack här. Men annars är det faktiskt, det hade kunnat varit bara två fack här. Där, där. Eller ja, det är ganska bra att det är tre fack. Okej, första facket. I de här små facken här framme har jag inte heller någonting. Det är om jag behöver någonting speciellt. Om jag vet att jag måste använda något direkt jag kommer hem eller direkt jag kommer till jobbet eller något, kan jag lägga det där. Men annars nej. I det här dragkedsfacket så har jag bara två saker. Det är min internetdosa och ett USB-minne. Alltid bra att ha USB-minne med sig ifall man vill göra någonting snabbt. Och ta med sig för bilder eller någonting. Och internetdosan är alltid bra med sig. Det är egentligen skitdåligt att ha internetdosan i väskan ifall någon skulle snatta min väska. Men ja, jag vet inte varför jag har med mig den här jämt. Men det är typ om jag internetshoppar på jobbet. Sen i det andra facket så har jag två fack här. Och här har jag hubba bubba. I det här lilla facket så har jag min handsfree. Bing, bing. Det är bara att den ska ligga där lätt. Sen i det första facket så har jag strepsils. Cause I'm getting sick. Min hals har dödat mig de här senaste dagarna, så jag har ätit såna här 24 timmar om dygnet för att det ska försvinna. Sen har jag även min jobbnyckel så jag ska kunna komma in på jobbet. Vaselin. Of course. Tuggummi. Alltid. När jag köper påfyllningar med tuggummi så brukar jag köpa två paket. Så jag alltid har ett i skafferiet så jag kan lägga ner det direkt i väskan när det tar slut. För att har jag tuggummi så mår inte jag bra. Sen så har jag en spegel. Bara så att jag ska kunna look at myself. Jag har även ögondroppar i om mina linser skulle bli torra. Eftersom att jag sitter vid en dator på jobbet så är det lätt att mina linser blir torra. Så därför har jag det. Sen så har jag också puder och en puderborste ifall man skulle behöva touching up the makeup. Och den här borsten är kanske det bästa någonsin. Det är bara en liten tub. Bara bang, bara boom. Hur amazing är inte den här borsten? Stänger den. Bing, boom. Det är för att den inte ska få bakterier på sig. Svinesh, den här är kingen. Jag vet inte vart man köper såna här, men jag fick med den när jag köpte mitt puder från Laura Geller. Så jag vet inte om Laura Geller säljer såna här separat, men det gör de kanske. Don't know, bro. I det här dragkedsfacket så brukar jag också ha min mobil. Also called the monkey phone. Alltså hur sött är inte mitt mobilskal? I'm such a dork, men jag älskar min monkey phone. I love this phone to death. I love my monkey phone. Alltså jag vet inte hur många personer som satt vi på krogen. Is that your phone? Yes, it is. Sen så har jag också alltid min iPod. Cause I need that. Need my music. Har också alltid en laddare i väskan. Antingen till mig själv eller till Elina. Sen så har jag också min börs i väskan. Med kort och väldigt lite pengar. Jag har aldrig kontanter, men ja. 20. Alltid något. Jag vill köpa en PK för cigarottan. Sen i sista facket har jag ett par öringen. Jag brukar inte alltid ha öringen i väskan, men nu har jag det. Jag är en sån här människa som alltid har öringen på mig. Oavsett vart jag ska eller vad jag ska göra. Jag har alltid på mig öringen. Och jag minns en gång när jag skulle gå hemifrån när jag bodde hos mamma. Och så stod jag i hallen och tog på mig jackan. Och sen kommer mamma in i hallen för att säga hej då. Och så kollar hon på mig och sa, men Antonija, ska du gå ut så där? Och jag bara, oh my god, do I have something in my face? Så jag bara, vad är det? Kollade mig i spegeln. Jag bara, vadå, vad menar du? Hon bara, du har inte på den örhängen. My mom cracks me up. Nej, men mamma är likadan. Hon går aldrig heller ut utan örhängen. För hon har alltid små örhängen. Och det är sant, jag känner mig naken när jag inte har örhängen. Så det var bra att hon sa det. Men det var bara ett kul sätt att säga det på. Har också alltid min kalender i väskan. För att kunna ha koll på när jag jobbar. Och kunna planera in saker och så. There's a picture of me and my sisters. Look at that fat little baby. Yes, it's me.
Sen så har jag också ett par våtservetter. Jag är en klantig människa, så man vet aldrig när man kan behöva såna här. Och när jag och Susie var i Göteborg i somras så hade hon alltid våtservetter i väskan. Och det var bara så skönt. Efter att man har ätit någonting, typ, ni vet på sommaren när man äter glass, mjukglass. Det rinner alltid över bägaren. Så man blir alltid kladdig. Och typ när man är på Liseberg, man får sockervatt på händerna och man blir kladdig. Slipper man gå och tvätta händerna i fontän. Bing! Hur bra som helst. Så där får jag börja ha det. Sen så har jag också en penna här i så jag ska kunna fylla i min kalender. Och salt. Jag har fullt med salt i botten av min väska. Och när jag är på Max och McDonalds och Frasses och alla ställen som finns, så snor jag alltid på mig massa salt. För att jag är hands down a saltaholic. Jag älskar att salta saker. Och jag tycker alltid att mat är osalt. Så då, om jag köper mat till exempel, matlåda eller sallad eller någonting någonstans, så jag typ tar med till jobbet. Ding, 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 ding. Salt, check. Svin bra. Sen i det här sista facket så har jag bara massa så tråkiga saker. Huvudvägstabletter, tamponger, så här, en litet kit med necessary stuff, typ skavsåsplåster, öronproppar, plåster, sa jag det. Sån här sårrengöring. Sen så har jag också, alltså det här är bara sjukt random, jag måste nog se det. Det här. Folk bara, oh, what is that, a large tampon? No, it's not. You can actually make it a toothbrush. Den är svinbra. Fattar det mamma? Exakt hur king som helst. Om man typ sover borta eller någonting. Så bara, I have a toothbrush in my bag. Och den blir inte heller smutsig. Jag älskar såna här resesaker. Kingen i bingen. So people, that's everything I have in my bag. Det är inte så stor skillnad från förra gången jag gjorde en What's in my bag video. Jag försöker att lite då och då städa min väska och ibland så byter jag i väskor. Men oftast så är det this kind of stuff that I do have in my bag. So, now you know that. Now you know what I do have in my bag. Och har någon under hela den här videon märkt att jag har färgat håret? Nej, ingen. Fast jag har gjort det. Det syns skitdåligt, men jag har gjort mitt hår ljusare. Här i topparna. Jag ska sätta mig svinnära så ni ser. Kolla här. Okej. Jag har färgat håret. Jag har gjort det lite ljusare ner i topparna. Men det ser lite rött ut. And it kind of is. I don't feel comfortable in it though. Jag ska färga det svart över. För att ja, jag vet inte, jag blev inte riktigt nöjd. Bara boom, bara bang. Jag känner mig mest bekväm i svart hår. Så jag fattar inte ens varför jag någonsin säger att jag ska färga håret någon annan färg. Så nu säger jag till er, om jag någon gång säger jag ska färga håret, säg nej, gör inte. För nu ska jag inte färga håret mer. So, now you know what I do on my bag. Until I see you next time, you guys take care. Mwah! Peace out.